på Bredstad här. Det är 4 minuter kvar av första halvlek att spela. Men 500 åskådare. 1-1 står det alltså här och slutar första halvlek. Se om det kan hända något. Här har Motala-sonen Emil Törnström där i Kranås mål. Kranås som har en oavgjord och det är 6 segrar på sina 7 matcher hemma. Alltså obesegrad på Bredstad nästa säsong. IFK som andra sidan har 4 raka segrar sedan tränarbytet. Kranås som är i anfall. Mannenberg tror jag som var... Nej, det var det inte. Selin. Skott från Alexej Kitkov. Det är många spelare med IFK-anknytning här i Tranås lag. Vi har nummer 13 back, Hannes Karlsson, fostrad IFK. Så är Emil Persson som jag sa i mål. Och så Peder Mannenberg, Alexej Kitkov som tidigare spelat IFK-bröter.